Kom ihåg alla nu att det var bäst. Men låter så himla oangenämt. Håll med. Hoppa upp Karana. Do your thing. Optimus, sluta. Vad gör du? Du spammar ett addon. Eller något. Åh men shit. Så jag tabskiftade min keybindet. Eller bindet. Jag har gjort det men det verkar inte funka. Det är bannlyser det. Säg inte att det är berserk. Hoppa ner. Då kommer vi ner. Smoads. Dra upp. Lägg series här uppe. Multitask. Flytta på dig, Optimus, flytta. Okej, okay, så man hoppar inte upp igen. Det är lugnt. Stanna nu bara ner hela tiden. Visa din DPS, Optimus. På dronesen. Paulus tar i Sindri-webben här. Så att han dör. Eller någon bara. Kom igen, Klara. Det klarar du. Hoppa ner. Optimus, du är bara på dronesen nu. Ner med två stycken. Hoppa upp. Ni är med alla i taget. Optimus, du ska inte hoppa upp. Klarar den för ilan. Småads. Hoppa ner igen, Optimus. Optimus. Okej, ja. Det är samma. Ja, nu måste det bästa drone på alla småads och dronen. Kommer det mer småads nu måste ni döda dem fort. Jättefort. Nu kan ingen störa. Kommer det bort ifrån? Nu kommer vi ner. På dem fort. Det är det så bossen först. På dronen nu, alla släcker på grön utom tanken. Bossen är nere. Ja, ta han ditåt. Vänta med defensiv CDs allihop. Eller ja. Stackar på grön, Rafael. Optimus. Ja, bra.
Klara, fokusera på... Det är tiden jag ska poppa bladda. Tonta. Är det fel att göra? Ja. På 30%. Jag fokuserar raiden. Nej, du måste hjälpa till på tanks. Nilus, tankar. Kör bloodlust. Monotide, titter. Tompa. Dina tankar. Nice. Klint. Snyggt. Oh,